Skitsamma om jag förlorar de här bitsarna. Skitsamma. Ja, kommer jag spela här. Och han gick direkt emot mig. Vänta. Jag får se vad han heter. Ja, men det är han här för streams. Lusen igen. Så. Det är förloraren igen. Streamsnipen! Så jag tar bara bort hans ljud bara. Här var en av töntarna som sitter och streamsnipar mig ibland. Det är bara att gå vidare. Någon chalera. Personen. Eller ska jag byta spel kanske? Kanske borde byta nu. Och sen kommer hans pojkvän också. Det är samma, det är två av samma killar. Det. Han missar nästa helst. Åh gud, det är samma gäng. Samma tuttar. Åh gud. Att de pallar med det där hela tiden. Hela tiden håller de på. Sitter de och håller på.